Det var ett litet intro. Nej, men hej och välkomna till en ny video på min kanal. Det var ett tag sedan, ja, lite mer än en vecka. Nu tänkte jag göra en video, nämligen fidget spin. Oj. Och ja, då kan jag inte challengea med mig själv. Så då är jag med mig Lukas och hans fidget spinner. Challenge. Ja, ni får hänga med. Ja, lite sånt. Så ni får hänga med helt enkelt. Och ja, då kör vi. Challengen är att snurra på ett finger. Och det är valfritt då, vilket man är bäst på. Och den som står där längst helt enkelt. Ja, sluta. Då börjar vi på 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ah, men vad fan. Vad fan. Vänta, bort med svetten. Okej. 3, 2, 1. Men! Ja. Det var ingen spin. Nej, jag kommer tappa den. Nej! Nu psykar mig inte. Nej! Fan. Mid, kommer sluta slå det. Åh nej, jag råkar röra. Nej, nej. Ah, fy fan, man balansera. Balansera, Anton! Men kolla min då, Anton. Jävlar. Den slutar spinna får man ju ta ner den. Inte för att man kan hålla kvar den ändå. Okej. Din kommer vinna. Om du inte tampar den. Nej. Ah, skit. Där. Ja. Kom igen. Nej, jag tappar den snart. Fuck. Det är snart att sluta. 21. Den har slutat. Nej, inte. Ja, men sluta vingarna. Den har slutat. Okej, alltså, den har slutat. Ja, den slutar. Nej, Lukas vann. Okej, jag vann. Nej. Mm. Mm.